Oh. Good times or bad times, I'll be on your side forevermore. That we friends are for. Klas, ta överstämman. Hur känns det nu? Är det tredje året du arrangerar den här fest? Det är väl femte kanske. Fjärde faktiskt. Då. Fjärde, ja. Jag är på mitt andra. Ja. Jag ska snart gå. Det var inte vi så. Vi kommer sakna dig otroligt mycket. Men solen kommer. Ja. När jag åker så kommer regnet igen. Ja, det är ju du som är halva solen. Så. Precis. Kärlek. Kan inte ni sjunga lite också? Filmer du? Nej, nej, jag tar kort. Vilken sjunger på bilen? Det verkar man liksom att du liksom jag har sagt det. Kör lite långsamt så här. Zoomar in, zoomar ut. Filmar han för fall? Nej, nej, det ser väl på lampan. Det låter ingenting heller. Nej, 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 nej. Facebook nästa. Nej, du, det blir det inte. Jo, jo. Nej, jag frågar en lov först. Ladda upp direkt här från kameran.